Varmt välkommen till veckans marknadssvep. Det är den 26 april och vid mikrofonerna jag, Nils Brobacke, och min kollega Kristoffer Berggren. Vi är båda analytiker här på CMC Markets. Hos oss på CMC så kan ni handla aktier, index, råvaror, räntor och ETFer och valutor i fler än 10 000 produkter världen över. Man kan handla med eller utan hävstång, det vill säga flexibla positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Vi erbjuder även handel från plattformen MetaTrader. Då har vi tyska index framför oss här i veckografen, och sist vi spelade in så var vi nog här. Det var, ja, förra veckan blev det inget svep, men veckan innan spelade vi in ett. Vi ser att vi har jobbat oss vidare i den här lilla kanalen. Varit upp och testat den, tagit oss förbi den här långa negativa trendlinjen, vilket är positivt, indikerar fortsatt styrka då. Skulle nu säljare ta över här och vi inte bryter upp vidare mot motståndet där runt 12460 ungefär, som jag ritat in där, så kommer jag hålla koll på att det här utbrottet håller. Fallerar det, ja, då är intressanta nivåer för mig runt 11800 till 11680 11700, den är som vi har pratat om vid x antal tillfällen tidigare då. Det är ju en ganska bra bit ner. Det jag sitter och tittar på kort sikt, om vi får en rekyl ner här, då är det väl 12000 som du markerar ut där i första hand, lite drygt. Det var ju en viktig skiljelinje på uppsidan, och då är ju frågan om den ska börja ge stöd nu. Är det väldigt korta så handlas vi nu kring 12300, som jag tror blir en viktig skiljelinje i det korta. Skulle vi bryta upp, absolut, då håller jag med om de här 12450, men jag ser nu området här mellan, ja, lite drygt 12300, 12340 som ett kortsiktigt motstånd som säljare i alla fall bör vara ganska intresserad av att hålla. Och i så fall är det då 12 000 på nedsidan som behöver hålla ihop vid test för fortsatt uppgång. Veckograf svenska index, och vi ser att det har varit rejäl fart sen sist. Handlat hyfsat lik tyska index, men har tryckt på lite extra. Vi har passerat den toppen och vi har även passerat den toppen. Nu får vi se om vi kan få till en veckostängning här. Det är ju några timmar kvar på dagen. Man har gått riktigt starkt och fått ganska bra fart här under rapportperioden också. Viktiga bolag som kommit in ganska bra då. Så att, ser fortsatt starkt ut. Rekyl, ja, då är det egentligen hålla emot här nere skulle jag säga. Runt 1650 området, att det kan hålla emot. Fallerar vi där så är vi lite längre ner, runt 1620 i första hand då, som jag kommer hålla lite koll. Men nu blir det bara intressant att se hur vi stänger veckan, om vi kan stänga här ovanför, vilket det ser ut som att vi kommer göra. Nej, men helt galet momentum sen den där återtestet av 1550 nivån från ovansidan, alltså köpare sida, och nu är vi inne på fjärde gröna veckan här och vi handlar över den där 1675 som är en stort motstånd, som har agerat motstånd liksom när vi går flera år bakåt i tiden då. Så att så länge 1675 håller ihop, och nu handlas vi lite drygt mer än 10 punkter över där, så är det här fortsatt en uppåt marknad. Så att säga, det blir det motståndet som nu ska agera stöd. Skulle vi få en snabb rörelse under den, vi har ju månadsstängning här nästa vecka, onsdag är första handelsdagen och då är det ju röd dag, så det blir faktiskt torsdag för OMX. Så att absolut, skulle vi få en, liksom en kraftig reversering ner under 1675, ja, men då kanske man får omvärdera då. Men just nu handlas vi över 1675 och det är för mig linjen i sanden. Dagsgraf S&P 500, och vi ser att vi är uppe och har varit uppe och petat tidigare i veckan här på toppen runt 2940 ungefär. Inte riktigt orkat igenom, har kommit ner lite sådär, men handlas fortfarande över de här korta medelvärdena, så att momentumet är intakt. Ska bli intressant att se om vi kanske kan göra ett nytt försök nästa vecka, om vi inte får en superspurt här senare när marknaden öppnar. Det får vi se, om det kommer några starka rapporter kanske. Men ännu ett index som har rört sig riktigt starkt, precis som tyska index, precis som svenska index, och här har vi faktiskt ett topptest som skedde i början av veckan. Ja, nej, men jag håller med. Nu är vi där uppe, vilket race det har varit sedan julafton i princip, och vi tangerar de här nivåerna nu från september och oktober, och vi är inte över ännu historiskt sett, om man liksom drar en väldigt lång trendkanal på, vi pratar liksom 20, 30, 40, 50 års sikt,
så ska ett sånt här läge bryta upp, och det skulle i så fall ge en kurs bra bit över 3000 då. Men på kort sikt så får vi nu en kraftig reversal från de här nivåerna, då kan vi se ett kanske inte lika blodigt scenario som i höstas, men vi ska ändå vara med att om algoritmflödet slår om här som har legat och köpt det här, de här dipparna hela vägen från julafton, om det nu börjar slå om så kan det vända ner kraftigt på nedsidan. Och vad har vi för nivåer då? Det är väl den riktigt stora viktiga nivån skulle vara 2800 lite drygt i området. Du har ju tidigare motstånd som då agerar eventuellt stöd och sådär. Så att, jag håller väl med om nivåerna där också. Otroligt spännande just nu. Ja, just det, ett litet stöd runt 28-60, men som sagt, det här är det primära området att köpare kan försvara. Och vi ser som du nämnde där, rörelsen sen julaftons vändningen är nästan 30% i indexet. Så att, grymt Q1. Veckograf, eurodollar, och vi ser att den här veckan ser ut att sluta riktigt svagt. Vi har försvarat det här stödområdet runt 1,12 vid ett flertal tillfällen, men i den här veckan så har vi nu sålt av rakt igenom, en ganska stor rörelse ner som det ser ut just nu. Så vad kommer vi hålla koll på nedsidan nu? Vi har ett område här borta, men det är ungefär där vi handlas just nu, så i nästa område jag håller koll på, det är runt en 1,10 i första hand, och nu är det en bit ner så vi får se där. Men som vi har pratat om tidigare, när det väl kommer rekyler så är de inte speciellt kraftiga, vilket visar att momentum är intakt, negativt intakt, och det ser vi här bland annat i RSI då, där vi inte får några rekyler att tala om egentligen när liksom köparen ändå kommer in ibland. Ja, men det såg faktiskt betydligt bättre ut här bara i förra veckan, om man nu var Eurobull, och vi hade liksom ändå en högre candlestick-stängning, men den här veckan visar att squeezen fortsätter i dollarn. Som du säger, de där topparna från, eller bottnarna från maj 2017, det är väl där vi är exakt i princip just nu. Om du drar upp lite där, ja, exakt. Och släpper vi där, då är det väl 1-1 på nedsidan som gäller. Viktig veckostängning idag, men jag har svårt att se att köpare av euro ska komma tillbaka och liksom stänga det här positivt. I så fall skulle jag vilja ha upp det över de svansarna, så om du flyttar upp den där lite till där vi just var. Ja, lite drygt 1,15 då. I så fall skulle du, så att det är en bit upp från nuvarande nivå. Så att ja, dollarbullsen fortsätter dominera. USD JPY, veckografen, och det har inte hänt så mycket sen förra svepet. Vi uppe och peta på det här lilla motståndet runt 112 som vi pratade om då. Vi ser att vi fortfarande är ganska nära den här stora negativa trendlinjen då, som går från toppen ända 2015. Så där blir det väldigt intressant att se om vi nu kan få lite ytterligare dollarstyrka i det här paret. Vi har inte sett samma, så att säga, squeeze som i eurodollarn här då. Men så där blir det intressant nivå att hålla koll på uppsidan i första hand. Säljer det av, ja, det är en ganska stor rörelse ner till nivån runt 109,7 ungefär som jag pratat om tidigare då. Men det intressanta blir för mig blir hur köpare agerar om vi börjar närma oss den här trendlinjen. Nej, men jag håller med dig. Det är fortfarande i breda penseldag 112-110 rangen som jag tycker är intressant. Och värt att notera, som du nämnde, så fick vi inte alls samma squeeze här i dollarn som mot euron. Och det kan väl tilläggas också att det är ju historiskt sett ett lite risk-off-indikation på att yen stärks då. Så att det kan ändå vara med, och om det är någon valutapar som jag vill hålla koll på för risk-on, risk-off för börsen, så är det ändå USDPY som jag tycker är en bra input där. Så håll lite koll på den här pristillgången. Får vi inte en stängning över den där trendlinjen som du visar nedåtgående sedan 2015, då finns det scenario för rekyl ner i det här valutaparet och på index. Dagsgraf, Brenten, och vi fick en liten push upp härifrån, sen så sakta liga upp mot motstånd runt 75-30 där, och nu har vi sålt av lite. Börjar närma oss stödet runt 72 som jag kommer hålla lite extra koll på, det här stödområdet. Handlas vi ner under där så är vi ner under medelvärdena, närmar oss kanalgolvet, så att en stängning utanför kanalen här är inte positivt, säga, för köpare sett. Vi ser att vi har varit uppe på överköpta nivåer men har nu sålt av en del och kommit ner under. Den här rörelsen i sig var ju i och för sig ett styrketecken, att vi kom upp överköpta, ner under, tillbaka. Men när vi nu kommer ner under igen, och om vi nu inte kan kravla oss tillbaka, så är det snarare ett svaghetstecken. Även stickan där vi ser förra veckan vart ju liksom upp och sen stängde den faktiskt rött under trendlinjen som du målat ut. Och nu ser vi faktiskt lite bäs här i oljan.
Så det är väl den där lite drygt 71 någonstans som blir viktig på nedsidan om det här racet ska fortsätta. Vi har ju ändå haft brutal action upp från slutet av december där. Så att ja, spännande. Veckograf, guld, intressant läge nu. Vi är ner och testar den här positiva trendlinjen. Vi har varit ner lite längre men ändå kravlat oss upp tillbaka nu. Vi har också ett horisontellt stöd runt här. 1277-1280 som vi har pratat om tidigare vid ett flertal tillfällen. Vi ser att vi handlas i en lite mindre negativ kanal här då. Fortsatt göra läge toppar här. Sålt av ordentligt då. Fallerar den här nivån, då är det framförallt jag har egentligen ett återtest av det här kanalgolvet som jag kommer hålla lite koll på och se hur köpare här kan agera. I annat fall så är vi faktiskt ganska långt ner. Då är vi ända här nere. Det här området under 1230. Som är det nästa nivån jag kommer hålla lite koll på. Men där är vi inte än. Vi ser ut att klara veckostängningen ovan den positiva trendlinjen. Så det är i första hand det som blir intressant för mig. När vi får en stängning under, då kan man fundera lite på hur det kommer att se ut. Ja, återigen blev det ju den där lite drygt 1350 nivån som spelade ut som topp här i februari. 1290 tyckte jag var en viktig nivå. Vi har ju halkat under där då, men det är klart, får vi lite mer köpstyrka och kommer upp över den. Vi ser att det är de där två glidande medelvärdena som liksom träffas upp underifrån nu också. Så att det tror jag är en nyckelnivå för fortsatt action uppåt för mig, 1290. Jag håller koll på den. Kalendern nästa vecka. Jag brukar ju alltid säga att det är en intressant vecka och även nästa vecka är intressant. Framförallt för att vi har räntebesked från USA. Och vi har den fantastiska non-farm payrolls också från USA som kommer i slutet av veckan. Utöver det så kommer också en rad inköpschefsindex, bland annat USA, EMU och Tyskland. Då. Några andra länder, vi har inflationssiffror från Tyskland och EMU och BNP från EMU. Så att ni som gillar makro hör ju fullsmetad vecka nästa vecka. Så där, det var veckans marknadssvep med mig Nils Brobacke och Kristoffer Berggren. Det är den 26 april. Har ni frågor, funderingar, tveka inte höra av er till oss. Missa inte vår podcast Björnfällan, finns där poddar finns. Missa inte Trade CMC, vår nyhetssajt. Och kan väl återupprepa det också som jag sa i början där. Dels att vi erbjuder MetaTrader som handelsplattform. Jag vet inte hur många som har sett det. Och sen även att vi har plockat bort innehavskostnaderna, det vill säga räntekostnaderna för alla våra ETF-er. Så idag så kan ni handla amerikanska och andra globala ETF-er med belåning utan räntekostnad. Ja, det är fantastiskt. Fantastiskt. Ja. Något att tillägga? Nej. Nytt avsnitt av podden kommer nästa vecka. Det är ett eget avsnitt. Och då ska vi bland annat prata ETF-er, vi ska prata teknisk analys och lite annat roligt. Och söker ni några, eller vill ni att vi tar upp några intressanta ämnen som rör podden framöver, så mejla oss. Gör det. Ha det gott. Trevlig helg.